Hej, det här är en film för er ungdomar som ska besöka någon på socialtjänsten. Här är kommunhuset, så följ gärna med in så kollar vi hur det ser ut där inne. När du väntar på oss så kan du ta lite te, kaffe eller choklad här. Vill du komma undan lite grann så går det jättebra att vänta här i vår ungdomshörna. Det här är ett av våra mötesrum och här inne kan vi prata om sånt som är bra men även sånt som är lite jobbigt. Och det gör vi för att vi ska kunna hjälpa dig. Du som ungdom har väldigt många rättigheter när du kommer hit och en sån rättighet är att du har rätt att ta med en trygg person in i mötet. Du har också rätt att välja själv hur mycket du vill berätta och att veta vad som händer efter mötet. När vi är klara med mötet så bestämmer vi tillsammans om vi ska ses igen eller vad som kommer hända. Om du vill veta mer efter den här filmen så gå in på tabu.se.